Hyvää huomenta. Huomenta. Tomi, sinä kävit maanantaina tapaamassa Bo Sundströmiä. Hänestä tulee tällainen hyvin sympaattinen vaikutelma. Onko hän sitä? Kyllä, kyseessä on siis Bo Gaspers Orkesterin solisti, joka on soolouralla. Hän oli keikalla täällä maanantaina. Bo Gaspersin levyjä on myyty lähes 100 000, mutta miten käy sitten Bo solistin? Se nähdään tästä jutusta. Syksyllä kuitenkin Bo Gaspers Orkester on menossa taas studioon, eikö vaan? Näin on luvattu. Bo Gaspers Orkester on ollut suomalaisten kestosuosikki. Kultalevyjä on satanut roppakaupalla ja levyjä on myyty meillä lähes 100 000. Nämä kuvat yhtyeen riemustavat miltei 2 vuoden takaa, mutta nyt Bo Gaspers Sundström kulkee yksin omaa tietään. Efter 12 år så med Bo Gaspers Orkester. Så jag tycker vi har fantastiskt roligt när vi spelar och vi har roligt också när vi är ute och turnerar och har roligt tillsammans. Men man kan bli lite trött också sådär och livet är inte så långt. Så att man måste, jag tyckte nu att jag kunde unna mig att göra någonting på egen hand. Det är lite grann när man som är ute och reser med någon, du vet sådär, kompis eller någonting. Och säga att vi är på Bali eller något sånt där. Och så säger man, men nu vill jag göra en liten djungeltur själv. För att jag tycker om det, men nu vill jag vara lite grann på mig själv. Vad sa de andra killarna? Han sa, fine. Men du får inte kalla det Bo Gaspers. Det var, du får inte spela några Bo Gaspers låtar och du får inte kalla det Bo Gaspers. Men ni ska vara tillsammans igen? Ja, ja. Gud, absolut. Absolut. Det tror jag nog. Och alltså, det var ju också sådär, om nu den här, om jag får visa upp den här. Om det går jättebra, så då är det som på något sätt, vi vet inte riktigt hur det påverkar bandet. Men det kan ju också gå jättedåligt och vi vet inte hur det påverkar heller. Men vi har tagit varann i hand på att ja, vi börjar jobba till hösten med en ny skiva och ska spela in till hösten. Så. Sundströmin soololevy valmistui vain vajaassa kuukaudessa. Och det var härligt också att det är den här långa beslutsprocessen. Och ska vi ha det? Och ska vi? Och vi ska bara fixa till det lite grann här, fixa till. Utan nu var det bara som chop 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 och så intensivt och snabbt. Och då är det så roligt och det var roligt för att låtarna var så. Man hade aldrig blivit trött på själva som inspelningen och såna grejer. Levyllä on myös laulu, joka arvostelee tanskaa. Jag tycker att Danmark har ju haft en image om sig att vara lite radikalt hippie, du vet, som Christiania och som hela det här som, och i Danmark börjar världen ungefär. I alla fall för oss som bor i norra Sverige så börjar världen i Köpenhamn. Nu Danmark då med Kjærsgaard och ganska märklig politik och man börjar stänga sig inne. De som har varit öppna och sådär, nu har de börjat stänga sig inne och vi ska bevara det danska. Och de måste till och med åka över till Sverige för att kunna gifta sig om du kommer från fel land. Så jag ville ge dem en liten... Vad tror du att människor i Danmark tycker om? Jag har pratat med en del i Danmark som du har helt rätt, säger de. Sådär. Men vi ska dit och spela om några veckor. Så vi får väl se om någon kommer och din jävla svenska. Och nu måste vi bara veta här i Finland om du ska skriva en låt. Det kommer nog. Men det blir än så länge. Alltså min bild av Finland är ju så enormt positiv. Jag träffade presidenten på Porjas, Tarja Halonen. Och hon var ju som en landsmamma. Alltså inte den landsfadern, utan landsmamma som var som så, hon var så gullig och jättesöt mot oss. Så här ska det ju vara. Att jag åker hem.
Nu var det länge sen, och jag vill göra det igen. Jag vill göra det igen. Det var en väldigt lyckad dag. Se oli hauska. Äiti, siis Maana äiti, mamma, ei ollut muumimammaa, hän ei kuitenkaan meinannut käyttää. Kyllä, mä en tiedä, onko mamma tai pappa. Ehkä kuitenkin pappapuolella on. Meillä on kohta puhelinsuorassa pääluottamusmies Seppo Tyni Paperiliitosta.